till NFO Drives hittar vi här. Så ser vi här, det kommer siffror den 17. Jag kanske låter tjatigt, men jag tänkte lika bra att man nämner det som inte det kommer som en chock. Och dubbelkolla gärna de datum jag säger. Men den 17.5 här kommer det delårssiffror. Vi ser att aktien har fallit ner från den här nivån kring 70 öre. Och noteras just nu då också, tycker jag, i någon form av trading range. Kan hända att det här kan bli en rund botten så småningom. Men just nu så säger jag att jag är neutral till NFO Drives.